Känner du igen dig i det här? Musiklektionen drar igång. Eleverna är stimmiga. Du famlar med ukulelen och tänker, hur ska jag få ihop det här? Lugn. Jag heter Charlotte och i den här videon visar jag dig 3 superenkla ackord som du kan använda direkt, även om du aldrig har hållit i en ukulele förut. Kanske är du musiklärare utan tid att planera. Kanske är du nybörjare och vill lära dig spela en låt, men det känns bara rörigt. Det är helt okej. Du behöver inte kunna allt. Vi tar det steg för steg. När du har lärt dig de här 3 ackorden så öppnas en hel värld. Plötsligt så funkar lektionen. Eleverna lyssnar och du känner dig trygg. Innan vi börjar spela våra 3 ackord så måste vi se till att ukulelen är stämd. Annars låter det inte rätt, även om du spelar helt korrekt. Och det här tar bara någon minut. De 4 strängarna på en ukulele heter G, C, E och A från topp till botten. Och ett enkelt sätt att komma ihåg det här är god choklad enligt Anna. Men du kanske kan komma på en ramsa som är ännu lättare att komma ihåg. Du kan använda en stämapparat för att stämma och det finns många gratisappar till mobilen för det här. Jag använder till exempel Guitar Tuna. Den funkar också för ukulele. Men just i denna video så kommer jag inte att använda den appen i och med att jag använder min mobil, så att jag kommer stämma på gehör. Vi börjar med att stämma G-strängen längst upp. Oj, den var väldigt ostämd för mig. Okej. Och så tar vi C-strängen näst längst upp. Så snurrar vi på stämskruvarna här uppe. Och så tar vi E-strängen. Och slutligen så tar vi A-strängen närmast golvet. Och när jag stämmer så rör jag väldigt försiktigt på stämskruvarna. Så det är inte mycket. Bara några millimeter i taget. Så. När alla 4 strängar låter rätt, då är vi redo att börja spela våra 3 ackord. Vi kommer att börja med ackordet C, och det är det enklaste. Vi har ett finger och en sträng. Och då kommer vi att använda mittenfingret, eller fulfingret som vissa brukar säga. Och det kommer vi att sätta på 3:e bandet. 1, 2, 3. Och på strängen närmast golvet. Och då är ju det A-strängen. Enligt Anna, som vi brukar säga i våran ramsa där. Okej, så kommer det låta om vi bara spelar på A-strängen. Men vi måste ju ta alla strängar i och med att det är ett ackord. Och då spelar vi uppifrån och ner. Och så låter ett C. Okej, och nu så ska vi ta ett A-moll. Och då flyttar vi helt enkelt vårat mittenfinger till andra bandet. Så det är 1, 2 och strängen närmast taket. Så låter det om vi bara spelar på G-strängen. Och här om vi spelar på alla strängar. A-moll. Så ni kan höra att det låter olika. Vi har ju C-dur som låter glatt. Och så har vi A-moll som låter sorgligt. C, A-moll. Och så kommer sista ackordet som är ett F. Och F, det är lite klurigare för då behöver vi använda 2 fingrar. The peace sign. Och vi kommer ju fortsätta att ha vårat finger kvar på andra bandet och strängen närmast taket. G. Och sen så har vi ju då vårat pekfinger. Och det ska vi lägga till på 3:e strängen. Vårat pekfinger på första bandet. Så det är bandet längst upp där, ser ni. Så här ser ett F ut.
Och för vissa så kanske det låter lite sådär. Och det är för att ni inte trycker ner fingrarna tillräckligt hårt. Så tryck lite hårdare och då klingar ackordet bättre. Det tar ofta en liten stund att få till det här, men när det väl sitter, när ni har tränat och när ni har tryckt och försökt, då kommer det låta superbra. Så fortsätt. Ge inte upp. Okej, då tycker jag att vi ska testa och spela alla de här ackorden i en följd. Så jag kommer räkna in och sen så kör vi 4 stycken slag på varje ackord. Och uppifrån och ner kommer ni ihåg. Så vi börjar med mittenfingret på tredje bandet. Och strängen närmast golvet. A. Okej, let's go. 1, 2, 3, 4. Och så kan vi gå tillbaka till ett C igen. Så vi får en hel fras som man kan säga. Så 4 ackord. Men vi börjar med C och slutar med C. Okej. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. I början så känns det här kanske lite stelt, lite ovant och fingrarna kanske inte lyder riktigt. Eller så blir eleverna otåliga. Men vet du, det är precis så det ska kännas i början. Fortsätt ändå. Plötsligt så kommer det ett ögonblick när ackorden sitter. Och du kanske börjar le och tänker, wow, jag kan det här. Den känslan, den är oslagbar. Och du har tagit dig dit. Nu när du kan C, A-moll och F, då är du redo för något riktigt kul. För i en kommande video så kommer jag att visa hur ni kan spela Try Everything från filmen Zootopia. Vi ses då!